Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är tisdag och det är dags för update. Och jag ska gå igenom vad som är nytt. Ni kommer se min reaktion på det. Och men ni kommer helt enkelt se vad som har kommit till Fortnite denna tisdag. Men gillar ni det jag gör får ni jättegärna supporta genom att dra en fet tumme upp på videon. Subscribe på kanalen om ni inte har gjort det än. Och vill ni supporta mig extra mycket så använd jättegärna Creator Code Kebab i iTunes-shoppen. Så tycker jag vi hoppar in i videon. Ha det fett, hej. Okej allihopa, då har jag sprungit hem från gymmet. Eller där ljög jag har inte ens gymmat idag. Idag ska jag gymma på kvällen. Men jag brukar springa hem från gymmet på tisdagar för att hinna med den här updaten. Förutom idag, för då ska jag gymma på kvällen. Men vi har en update här idag. Det är tisdag som vanligt. Och vi ska faktiskt kolla vad det är som har hänt. Vi börjar med itemshoppen kan vi kolla. Och vad vi kan se i itemshoppen det är att vi har fått ännu mera avatarskins. Här har vi. Vi har både Zuko och Katara. Och det roliga var att förra gången så trodde jag ju att det där var Katara, hon som jag har här. Korra. Jag trodde, hon här heter Korra. Min kamera är ju i vägen här, men Korra. Jag trodde att det var Katara, bara att hon kanske kallades för Korra istället för Katara. Men tydligen så är det två helt olika personer. Så nu får vi alltså Katara, som jag då trodde att det var. De ser dock väldigt lika ut, så jag vet inte om man hade sett någon skillnad på de två in-game. Vi har även fått Zuko. Han är ju kungen på... de här avatarna har ju olika krafter. Olika elementals. Så han har ju fire, alltså eld. Hon har water. Alltså den vi har i Fortnite just nu. Waterbending, det är hennes specialitet. Och han är alltså då fire. Så antagligen kommer vi få en fire mythic inom kort. Eller om det finns i game redan här nu. Och sen har vi en till här som heter Top. Det här vet jag inte vem det är, för den här finns inte med i serien som jag kollar på, alltså den riktiga serien. Så jag har ingen aning. I och med att hon har grön dress så kan det ju vara Earth. Men samtidigt så är det här någon Air Flurry emote här bredvid, vilket innebär att det kanske är Air också. Earth eller Air tror jag att hon är i alla fall. Eller har för krafter. Och det lär vi också få till Fortnite Mythic inom kort. Men där hade vi dem. Battle Passet, Korra skinnet. Den har jag inte låst upp än, men det är ingenting som är nytt där. Ingenting som är nytt här heller. Nej. Questen då, de hade vi förra veckan. Vi har fått nya story quest idag. Det är tisdag, då får man nya quest. Quest brukar jag ju inte bry mig om alls, så att vi struntar i det. Competer, snart har vi FNCS. Om 3 dagar kommer FNCS. Är det någon av er som kollar att de ska spela FNCS? Eller vad tänker ni? Frågan är vem jag ska spela FNCS med. Det vet man inte, det vet vi inte än. Men, jag tycker vi hoppar in i ett game och kolla vad det är som har hänt. En grej som jag kan tillägga med, det är ju att klockan är ju inte 3 igen. Jag spelar in den här klockan 2:15. Klockan 3 brukar det ju komma nya grejer till spelet. Så att vi ska se om det har kommit in än eller om jag måste vänta lite. Okej, vi ska kolla kartan här. Och en sån här snabb titt så ser jag ingenting nytt som vanligt. Eller vad är det där? Vad är det? Är det något nytt? Eller är det tåget? Fast den kör ju på en väg. Nej. Okej, det var tåget. Vi fick ju ny ö här borta, Angön. Men jag ser ingenting som är nytt. Vi landar Grim, okej? Okay? Men det är ju så som alltid. Man ser ju aldrig någonting nytt på mappen. Och sen när man väl spelar, vips, så droppas det ur en flintknock eller en combat AR eller något annat hunting rifle. Jag önskar att vi får några nya vapen i alla fall. Det hoppas jag. Och jag tycker nästan det ska hända lite nya grejer på mappen med. Alltså denna säsongen känns lite... Jag vet inte. Hade velat ha lite mer roliga vapen. Det känns som vi har väldigt få vapen. Vi har till och med så lite vapen så jag inte ens kan jämföra vilken shotgun som är bäst till exempel denna säsongen. På grund av att det är så få vapen som vi har. Och det tycker jag är lite synd. Men det kan ju ha kommit in massa grejer här nu. Det vet vi inte. Okej. Okay. Där har vi första killen. Easy. Fan, den tar mycket ändå den. Okej, hur kommer han upp här då? Gör så. Här har vi den. Jag behöver shield här nu. Där ja. Vi är Gucci. Vad tycker ni om denna säsongen då allihopa? Är det en bra säsong eller känner ni att den börjar bli lite tråkig? Eller funkar den några månader till? Eller vad säger ni? Det hade varit kul att veta vad ni tycker. Oh. Shit, jag dog nästan. En boll kvar. Jag behöver med.
Waterbending har vi där, va? Om inte det är någon ny. Är det waterbending? Ja, det är det. Kolla, mina vapen blir gröna efter jag har använt dem. Shit, vad coolt. Nu är det läskigt här. Han är close. Han är riktigt close. Jag har under 100 HP. Jag vill gå hitåt. Jag behöver hitta med innan jag kan ta han. Ah, just det. Man healas ju i vattnet här. Så. Det roliga är den här vatten, att man healas i vatten. Det visste jag inte om. Jag har spelat in en video på detta när jag lärde mig detta. Men den videon är inte släppt än. Så skulle ni se en video i framtiden där jag inte vet om waterbending, för att jag visste om det här, så är det för att jag spelade in den videon innan denna videon. Så att ni inte undrar, men va? Det där visste du ju i update-videon i tisdags. Och då kan jag säga, nej, men det är för att denna videon är inspelad tidigare. Make det sense, eller? Fattar ni vad jag menar? Kör waterbending här. Den andra hade ingen attachment. Nej. Vad är han då? 19. Okej, han drog, va? Alltså, jag gillar denna staden, men jag kan typ inte staden. Jag har typ inga mats heller. Där har vi en pump, tack och lov. Ingenting nytt hittills i alla fall. Kom igen nu, vi behöver nya grejer. Någonting nytt måste ju ha hänt. Please, vi ber. Eller ber vi allihopa. Om det visar sig att det inte har hänt någonting nu, då har vi ju fortfarande klockan 3. Eller jag har fortfarande klockan 3 på mig då. In och testa grejerna klockan 3. Det här är fett coolt att vapna är gröna efter jag använt dem. Visste ni om det eller? Är han ovanför mig eller vad är han? Här inne, va? Han är under mig. Ja, tog han vägen nu då? Det är så många våningar här. Och så är det detta vattnet. Oh, jag har inga mats. Inga mats. Noll. Noll mats. Fan med. Hur kunde detta ske? Då kan jag ha noll mats. Nu är det någon här. Åh, bandage. Exakt vad jag behövde. Jag ger inte upp än. Fan, vi urlade. Han skulle komma här bredvid mig. Jag undrar mig. Okej, här är tre pers. Hör han mig? Jag undrar om han ser mig här i sin visualize. Jag vet inte var han är. Kom då. Oh my god. Han hör mig nu. Nej. Vi drar hit. Jag har en mat jag kan bygga. Jag måste dra. Jag behöver farma ihop detta. Du kommer aldrig komma ikapp mig. Okej. Det ser inte ljust ut än så länge på vad som är nytt fronten. Jag har inte hittat någonting nytt. Dock kan jag ha haft sjukt otur. Jag har hittat den gamla waterbendingen som finns sen innan. Det kan kanske till och med vara att om det släpps mer waterbendings, vilket jag antar, jag är nästan helt hundra på att det kommer släppas fler waterbending mythics. Men det är kanske inte så säkert att det ska släppas idag. Okej. Frågan är om finns Midas mythicen kvar här ute. Det gör den väl inte. Den kanske har kommit tillbaka. Vänta, va? Varför ser inte jag båten? Vänta nu här. Jag ser inte ens båten. Är jag på rätt ställe? Ja. Den där båten verkar vara borta. Alltså jatschen. Midas jatsch. Där denna gubben skinnet brukar stå och sälja drumgunnen. Jag vet att Midas har försvunnit från den. De tog iväg han. Men nu verkar inte ens gubben vara där. Eller båten vara där. Så det ser faktiskt ut som att de har tagit iväg hela jatschbåten helt och hållet. Om ni spelar Fortnite, ni som ser detta, kan ni gå och kolla om det finns en jatschbåt där för er. Så att det inte är något buggat för mig. Men jag antar att det inte är något buggat för mig och att de faktiskt har tagit väck jatschen. Det får man ju anta. Det kan inte vara så buggat att jag inte kan se den. Det låter ju jättekonstigt om det skulle vara så. Okej, klockan är 2:30 nu. Som en halvtimme är klockan 3. Jag tror det är då det gäller. Jag tror det. Det är då jag ska kolla vad det är som verkligen har hänt. Fast man vet ju inte. Hallå? Man kan inte vara säker. Man kan inte vara säker med någonting i Fortnite längre. Här har vi en. Nej, missade. 24. Okej. Jag vill healas här. Oj. Tagged. Så. Vi kör efter han. Ingen minns en mes, eller hur? Den riktiga Midas är här. Midas är här för att stanna. Drop. Alltså, kan det verkligen vara så att vi har fått en fet update idag för att det inte ska hända någonting? Det låter lite för bra för att vara sant. Fortnite största update. Det har varit en riktigt stor update idag och så har det inte hänt någonting.
Det behövs ju komma någonting. Annars kommer ju alla bli så ledsna. Eller hur? Är allas påsklov slut nu, by the way? Ni som kollar, är påsklovet over? Oh my god! Och pass här. Ja, det är Otto som hamnar mellan dem. Den då. Så, jag är Gucci. Jag har inte så mycket mats. Jag har inte alls mycket mats. Oh my god, han bara sprayar. Jag kan vara död här. Ja, det är ett sweat. Jajamensan. Fan, men jag hade inga mats. Okej, jag såg ingenting som hade hänt. Nej, vet du vad? Jag kommer vänta en halvtimme nu. Gå in igen när klockan är 3 för att se om något annat har hänt. Moments later. Sådär ja, klockan är 3 och vi kan kolla här. En grej som jag såg var nytt redan nu, det är att går man in här och söker där bredvid Playsen i det här förstoringsglaset, så kan man nu skriva in kebab. Alltså så som jag stavar mig själv, K-E-E-B-A-B-B, direkt här i Creative Maps. Och då får man upp alla mina Creative Maps. Om ni någon gång skulle undra, vad hette den där Creative Mappen? Vad hette den där? För övrigt så kommer det komma en ny update på denna mappen imorgon. På den mappen också, Funny Somewhere imorgon. Och på den mappen imorgon, onsdag, så kommer komma 3 stora updates på dem. Så det är fett nice. Men då vet ni det, att om ni vill hitta någon av mina maps. Men vi ska faktiskt ta och kolla en grej här, för jag tror att om vi går in här recent. Ja, jag har fått giftade skins av Fortnite som jag visade innan. Suku, Top och Katara. Tackar så mycket till Epic Games som giftade dem här till mig. Jag skulle ju fått early access på de här, alltså tidigare än alla andra, men nu kom de ut i itemshoppen samtidigt som jag fick dem, så att det var lite rip. Men fett nice. Jag antar då att det kommer komma ännu mer såna här skinsen, som typ Aang ska ju komma. Vi tar hans svärd med bara för att Aang borde ju komma med som skin, alltså avataren som är main karaktären. Så, vi hoppar in i ett game och kollar nu när klockan är 3 vad det är som har hänt. Om det har hänt något. Okej, gamla hederliga Peter. Det var länge sedan jag landade i Peter-stället. Det var riktigt länge sedan. En Douglas med, nice. Nya Sukuskinnet. Det gillar vi allihopa. Det här gillar vi. Nu är det bara att hoppas på att någonting har hänt. Alltså, vad händer om vi märker nu att inget nytt har hänt? Alltså, blev vi besvikna då, eller? Jag hade blivit så besviken. Jag kan inte ha en update. Och så lägger de inte in någonting nytt. Det går inte. Det finns ju inte på världskartan att det skulle kunna hända. Man vill ju veta vad det är för mythic. Vi struntar i waterbending. Vi struntar i den. Den är typ inte värd att ha här i build-modet, waterbending. Den är för seg. Då kör jag hellre med denna. Även om jag inte gillar detta siktet. Douglasen kör vi. Har jag sikte på den? Nej, det har jag inte. Men vi kan köra med den ändå. Pumpen. Nice. Han är av en ju. Det är där han bort, va? Oj, jag har av en. Är det någon ny mythic? Vad är det? Waterbending. Alltså, va? 75. Fan, det tar ganska hårt ändå i digen. 20. Han har 5 HP exakt. Jag tänkte pickaxa han. Men sen tänkte jag, det är bara onödig damage. Så sket är det. Alltså, om det inte har kommit in några nya mythics nu. När kommer de i så fall? Det hade jag ju velat veta. Kolla, jag har fått 3 av denna nu. Waterbending mythicen. Varför droppas det 3 av den? Jag tar den bara för att. Vi struntar i digen. Digen utan attachment, det är ingen bra deal. Men vi ger inte upp. Här borta har vi en. Lag. What the? Är det 2 pass här eller? Okej. Men varför är han på mig? Den laddar så sekt. Jag fattar ingenting. Alltså, jag fattar ingenting. Varför var det en bot på mig när det är han som utmanar botten? Varför går botten på mig när det ens var jag som utmanar han? Jag blir scammad. Det där måste varit en glitch. Den ska egentligen gå på han. För han utmanade botten. Men den gick på mig. Jag byter skin. Vi tar något annat. Vi tar hund. Topp. Okej, kom igen nu Peter. Kör vi. Har vi en? Jag har inte så mycket mats. Jonsi, the plebmaster, står där och chilla utan vapen, det gillar vi. Mer sånt till folket. Det är det vi behöver allihopa.
Jag ser typ ingen som landar här längre i Petros ställe på grund av att det inte är någon myfix kvar. Jag tycker det är lite synd. Det här är ju ett riktigt Gucci-ställe. Alla älskar detta stället ju. Det är synd att ingen landar här. Eller vad säger ni allihopa? Gillar ni Petros ställe eller inte? Är det yay eller nej? I like it. Förutom när bottarna går emot mig. Då gillar jag inte det. Ja, vi hyr han här va? Här uppe har vi någon. Jag ser han. Men alltså, vad är detta? Vad är detta? Han sitter på en lyxstolpe. What the hell? Är allt som det ska egentligen? Undrar jag. Men alltså allihopa, det ser inte ljust ut med vad som är nytt. Jag behöver hitta folk. Var är allt folk? Här, de krigar som fan. Strunta i det, jag vill ha kills. Här borta har vi lite skott. Här har vi dem. Här har vi sweatsen. Oh. Jag märker, du tar det istället då. Alltså, vad har hänt med min... Vad har hänt med min matchmaking? Är det Nubirik som har varit inne igen? Ja, vem? Vad tror han vägen nu då? Ingen aning var han flö. Nej. Tappar jag bort honom? Eller dog han? Jag vet inte ens. Det är rip. Jag skulle få min första riktiga kill. Är det han? Nej, det är nog inte han. Det är han. Det är han, det är han. Där vi är med. Är han död? Runt på berget när det finns småsten. Oh my god. Var det han som var på mig innan? Det kan ha varit han. Det kan ha varit han här. Jag har 100 HP. Det är inte bra. 29. Han har typ 1 HP. Och där tar han mig för jag har så lite HP. Wow, alltså. Fan med att de kommer bakifrån hela tiden ska skjuta på mig. Alla games jag fått idag har det kommit någon bakifrån, typ. Men, alltså jag är ledsen av att säga detta. Det verkar inte ha hänt någonting nytt. Jag har sökt också nu här efteråt. Och jag hittar ingenting nytt som har kommit. Det enda som har hänt, förutom då att vi har fått de här avatarskinsen. Och förutom att den här båten verkar ha tagits bort. Vilket jag inte vet varför. Utöver det så är det ingenting nytt. Utan det som kommer hända, det är antagligen på fredag. Så kommer det komma ett avatar game pass. Alltså typ så här som vi hade på Star Wars. Eller game pass heter det. Jo, battle pass med avatar. Där man kommer kunna låsa upp Aang, tror jag. Och då kommer även Mythixen då på fredag. Men någonting som har hänt, det är det här. Rocket Racing Season 1 har börjat. Jag spelar ju aldrig detta. Jag gör aldrig content på det. Men det verkar vara det som de har lagt fokus på nu denna tisdagen. På denna update som vi har idag. Och sen det som vi vill ha, vi som spelar Battle Royale. Det vi vill ha kommer komma på fredagen. Alltså det här Battle Passet med Avatar och Mythixen. Men jag vet inte, spelar någon av er det här game modet fortfarande? Rocket Racing. Neon Rush. Jag tänker att vi testar ett game bara för att se hur det är. I och med att det är en ny säsong nu. Okej, jag kom in min första Rocket Racing på många månader, känns det som. Lazy Lake, det ska ju ha kommit nya banor här med. Jag vet själv inte vilka banor som är nya. Jag vet inte ens knapparna. Kommentera om ni kör detta, se om det fortfarande är kul. Okej, där hoppar man där. Ja, det är ju... Vad boost? Ja, just det, man boostar på... Okej. Det här var inte... Det där var inte... Nej, men... Vad boostar jag? Just det, man boostar där. Okej, ni som brukar köra detta. Är detta en ny bana eller har denna funnits innan? Fan, man kanske borde köra lite mer Rocket Racing. Fast jag har aldrig varit så mycket för bilspel. Så det är därför inte jag spelade. Okej. Det här fastnade inte för mig. Och likadant det här musikspelet som de la till i Fortnite. Jag har inte ens testat det. Vad säger ni? Är det någon av er som spelar music-grejen i Fortnite? Band-grejen. Så ja, det kanske är... Fan, det är kanske folk som gillar detta ändå. Dock de som gillar detta kanske själva gillar att kolla på det. Kanske inte är så roligt att kolla på. För man kör ju bara runt och runt och runt och runt och runt. Det här känns som en gammal bana dock. För den var ju riktigt seg. Kör vi boosten här. Boom. Och jag körde rätt in i den. Nej, det är en pili som leder. Vi kör vänstergrejen här då. Oh, det här kanske var en omväg. Tvåa kan ju komma i alla fall. Tvåa, kom igen. Nej, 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 nej. Ja, tvåa. Nej, trea. Okej, tredje plats. Så det är en ny säsong i detta modet i alla fall. Det är inget mod för mig. Men för er som undrar så är det det.
Men ja, allihopa, det är en liten besvikelse av update. Men vi har fredag till fram emot när de grejerna kommer som jag har berättat. Tyvärr så var det inget mer i den updaten. Jag hade hoppats på att det skulle hända massa fett idag. Något nytt vapen, vad som helst. Det kan kanske till och med, men jag tror inte det, att det kanske är något vapen som jag har missat som har kommit in. Kanske någon flintnock eller sånt. Kommentera om ni har hittat någonting nytt. Men annars, dra en fet tumme upp, subscribe på kanalen och använd gärna Crate Crew Kebab i toppen om ni vill supporta mig. Så ses vi i nästa video. Ha det fett, hej!